Hur ser det ut? Hur ser det ut där nere? Oj, plogbilen kör förbi. Ja. Ja. Just. Man blir snöblind. Det är ingen bom i vägen då. Hörru, kolla här, hårdkamp. Det är lite brant. Det är brant, jag vet inte. Det här är lurigt. Det kan sluta med... Va? Det där är brant och det är rakt ner, hörru. Ja, du har en lättare maskin. Du har en lättare maskin med min, vet min är framtung. Så att det blir inte samma. Ja. Jag vet inte fan. Ja, jag vet inte om jag vill riskera. Det är väldigt, det är nästan rakt ner. Nej, fan.
Jag måste slava fundera.